I höst kommer besökarna på stiftsgården Åkerberg i Hör att höra kyrkklockorna ringa när de ligger i poolen. Där bygger Svenska kyrkan nämligen en spa-anläggning för att klara en allt tuffare konferensmarknad. Så när man kommer ut ur omklädningsrummet här så är det första man ser en liten glimt av poolen. Det här är behandlingsrummet som håller på att byggas. Så det kommer att vara två behandlingsrum. Trots den isande vinden så går byggandet vidare. Bredvid kapellet, mitt i Hör. Prästen och platschefen Pelle Sundelin visar runt tillsammans med driftschefen Jens Malmhagen. Paulus säger att du ska ta hand om ditt tempel som är din kropp och så vidare. Och då kan man fundera, hur gör vi det då? Ja. Så att säga, i kyrkan sitter vi ju kanske, eller går till kyrkan och är med i gudstjänst och så vidare. Det är ju ett sätt att också ta hand om, som jag sa, sitt inre nät. Va? Men vi måste ta hand om det fysiska som vi bär på. Vi människor också. Och då är spa ett sätt att göra det också. Sen har vi då den varma poolen här som är hjärtat, källan i det här kan man väl säga. Alltså men när man kan tänka sig det, om man sitter här, då har du vatten ungefär upp till midjehöjd eller brösthöjd. Och så ska du tänka dig 34 grader, va? 34 grader vatten. Lunds stift har drivit gården via en stiftelse sedan 1993. Spat ska heta Andrum och bli en ny besöksmagnet på en allt tuffare konferensmarknad. Vad säger du till dem som tycker att stiftelsens pengar ska läggas på andra saker? Vi är mycket konferensgård och konferensmarknaden har inte ökat på de senaste åren och de kommer nog inte göra det heller medan konkurrensen har ökat. Vi tittade på hur ska vi kunna finnas kvar i ett längre lopp och då är detta ett av sakerna. Vi tittade på en magnet som vi vill göra och detta är vår magnet. Anläggningen kostar 30 miljoner kronor och finansieras med ett lån från stiftet. I december i år besöker biskopen invigningen. På ytan så blir det ett rätt vanligt spa, förutom att besökarna kommer att kunna höra kyrkklockorna ringa från poolen. Nej, och sen så, som jag sa, vi kommer bygga en gång in till kapellet och erbjuda meditationer och reflektioner, tankar mot natten, tankar på dagen och så vidare. Och det, om man vill gå på dem så är man välkommen att göra det också. Va? Och vill man inte så får man väl stanna kvar här.